Nu är vi snart framme. Han bor någonstans här i krokarna. Men vem är han egentligen? Oh, han är någon slags munk. Rund. Och med ett stort hål i mitten. Nej. Eller jo, rund är han. Fast inte hål i mitten, vad jag vet. Han heter Dinkelidunk och bor i en pepparkakskoja med en grön papegoja. Va? Hur känner du honom? Heter en grön papegoja? Dinkelidunk? Heter en munk som bor i en pepparkakskoja? Heter en grön papegoja. Dinkelidunk. Heter en munk som bor i en pepparkakskoja. Klämmig bit där, men lite kort. Vi tar den igen. Ja. Dinkelidunkelidoja. Heter en grön papegoja. Dinkelidunk. Heter en munk som bor i en pepparkakskoja. Dinkelidunkelidoja. Heter en grön papegoja. Dinkelidunk. Heter en munk som bor i en pepparkakskoja. Det räcker så. Välkomna. Tack.